förstår du? Ser du, den är rak. Du måste planera hur du... Oj. Så. Jag kan packa den innan jag jobbar den. Ja. Alltså, lägg några streck så här. Med blyertspenna om du vill. Eller så tänk bara de här strecken. Du kan använda dig av de här strecken också. Ja. Jag kan se den. Ja, absolut. De har två färger. Jag kan inte se den. Nu kallar min vän och hon är min lilla lilla Okej, jag tränar den mycket innan måla. Ja, nej men alltså, och sen liksom här ska jag visa dig. Du får bra med pensel, eller färg så här på pensel, och så drar du av på ena sidan, så. Eller ja. Och så måste du liksom, vi säger det här strecket nu då. Du måste typ börja här, eftersom du har mycket färg i penseln. Du måste liksom få ut lite färg. Förstår du? Så. Så. Ha den. Och sen en gång till kanske för att fixa linjen. Om det behövs. Förstår du? Ja. Och hela tiden, men här längst upp, du måste tänka på att det får inte vara en kant. Färgen får inte vara en kant, utan det måste vara helt slätt. Förstår du? För annars så blir det en klump med färg som blir ett streck. Och det vill vi ju inte ha där uppe, vi vill ju inte ha en kant, utan vi vill ju att det ska liksom smälta ihop. Och sakta den. Ja. Hela vägen. Ja, så. Oj. Hålla det här raka strecket liksom. Och sen så kan du börja här nästa gång. När du fortsätter doppa lite mer färg. Och så börjar du härifrån och så fortsätter du. Till exempel. Och fortsätter med samma. Vill du prova lite? Ska jag klippa det? Ja! Jag håller den åt dig? Du kan köra lite. Ja. Så att du får liksom penseln att gå i ett rakt streck. Ja. Eller hur? Ja. Okej. Okay. Det kommer jag bra. Tack så mycket! Ja, varsågod! Vem är det som är fan kamp?